Jag ska beskriva och ge exempel på en karbokation. Och då är det så här att en karbokation, det är en positiv laddad jon där laddningen är koncentrerad runt en kolatom eller vid en kolatom. Så där. Och sen då ge exempel på en karbokation. Och då tänker vi oss att vi har en sån här partikel. Så H, H, H. Och så sen så har vi det där fallet. Alltså om man skulle skriva den så blir det CH3+. Det är den enklaste karbokation som jag kan komma på.